Hej och välkommen! Jag heter Åsa Sjölander och idag tänkte jag visa dig 2 olika sätt att måla moln. Vi ska måla vått i vått så jag blötlägger pappret, men innan jag börjar att lägga på färg så ska vi titta på den färdiga målningen. Vi behöver nämligen tänka på perspektivet. Längst bort i horisonten, alltså närmast marken, där är molnen smala som streck, medan de blir större närmare mig. Så jag lägger lite färg i penseln och som du ser så lägger jag den mot svampen för att ta bort lite överflödigt vatten. Molnen närmast horisonten är väldigt smala. Det är nästan så att det blir bara vitt längst bort. Så det är det jag försöker att göra här. Jag lägger ut grundformen för molnen genom att lägga i det blå. Nu är det dags att måla molnen och mitt papper är fortfarande fuktigt. Det är viktigt om du vill ha de här mjuka, fluffiga bomullsmolnen. Det kom det med ett katthårstrå här, jag ber om ursäkt för det. Jag lägger på en mörklila grå färg. Det är ju faktiskt så att molnen skuggas av marken. I det här fallet så kommer ljuset uppifrån. Jag lägger på ett litet gult streck längst ner bara för att antyda marken så att du får en känsla för var vi är någonstans. Var vi står och tittar på den här himlen. I nästa målning så fuktar jag också upp pappret. Vi ska måla vått i vått. Och så börjar jag även här med himlen, alltså den plats där det inte finns moln. Och då går jag in lite här emellan molnen också. Tänk på att lämna vitt i molnen. Om du tittar på den första målningen så ser du att det är grått i. Men det är väl ganska mycket vitt. Och det har en stor betydelse. För om du målar mörkt på hela molnet så kommer bilden att bli väldigt platt. Då saknas ljuset. Så här när vi gör lite större moln så lägger jag en mörk färg. Men lämnar ganska gott om utrymme för det vita. Och det är lättare att måla på mer färg än att ta bort det sen. Och här ser jag till att mjuka upp lite kanter som blev hårda. Bägge de här målningarna har varit vått i vått. Om du vill testa så kan du även göra moln med lite vått på torrt om du vill ha skarpare kanter. Men jag rekommenderar den här mjuka vått i vått metoden eftersom moln ofta är väldigt fluffiga och mjuka i kanterna. Här visar jag hur jag skär loss mitt papper med en skalpell. Och så var vi klara för idag. Om du gillar den här videon får du gärna prenumerera så ses vi igen nästa vecka. Ha det bra så länge!